på mig ett pansar med våld. Och alla säger att det ska vara så här, så jag blir paketerad och så. Man skulle ju nästan kunna tro det måste vara något fel på mig. Det är någon som syr min kostym och någon pressar på mig en pansar med våld. Och alla säger att det ska vara så här, så jag blir paketerad och så. Och köpt jag till paketpris har nöden ingen lag. Varan är helt förstörd. Jag är en trend och min happy end i att bli såld och marknadsförd. Mig om det. Det är så skönt att få välja och stå för vad man är. Ingen kan ändra ett ord, ingen kan ändra min melodi, och inte på det som jag tänker på eller känslorna här inne i mig. Så lyssna på min sång och glöm det som tvingades på mig med våld. Och sök här inne den del av mig som inte.